Le... Ditt styre. Det är bra. Vi får hjälpa dem ut där. Nej, perfekt. Det var diesel. Ja. Det låter fem. Nu är vi i Heby skatepark. Så nu ska vi köra lite här. Så har vi Bangerina här som ska göra en bakåtvolt idag. Nej. Eller inte. Never gonna happen liksom. We have a BMX. We have a MTB. Och så har vi en till BMX. Ja, jag vet hur det. Sen har vi BMX och skatehallen här. Robbans. Här har ni grejer. Riktigt jävla schysst ställe alltså. Har ni inte varit här? Seriöst, åk hit. Det här jävla stället alltså. Det är helt amazing. Ska visa här. Kolla runt här liksom. Sjukt grym hall. Med fullbait. God drop-off. Sen där. Den här är asgod, vi ska få se sen. Vi hörs snart. Har Banger fått en dejt? Va? Har du fått dejt? Nej. Nej. Ja, med min nya BMX-are. Den har jag aldrig sett förut. Kan du skata? Har kunnat. Finns brädan om man vill åka. Ska jag göra en treflip sen? Ja. Försöka. Maffiga ligan här borta. Står och diskuterar något. Det är säkert på att du inte lade mycket bil. Jag hade den på gula cykeln. Det låg inte på gula cykeln. På gula cykeln hade jag min hjälm och jag låg inte på gula cykeln. Jag tog gula cykeln och bara lade in det. Var inget på. Alltså jag har ju en hjälm alltså som ni kan låna. Den passar den. Jag använder den. Ring morsan då. Då ska jag kolla ner om den ligger där. Jag har dock sån där som du spänner just nu, men jag har två till sån här i samma storlek. Okej. Foam pit down! Farligaste dricket på jorden! Det var en IT-fisk! IT-fisk! Man kan reda runt i foten. Konstigt när du landar sådär! Du kanske inte behöver göra en IT hela tiden typ. Eller så att det här kan ju vara det med. Det är ju inte sådana dubbla strumpor på. Nej. Gör en bar, en 360 whip igen då. Eller vad fan är den hit där? 360 whip. Är det 360 table? Du gjorde ju bakåt våld. Ja, men du ska inte spela 360 table. Ja, men jag glömde bort vad det där. Banger ska köra en flip whip. Typ. Alltså du ser alla smooth där och det är galet.
klipp. I had to try to break the habit. I changed my mind. Now I get it. Make me feel alive. I've got nothing to fräsch. Nej, det är fräsch ju. Ja. Nice. Ja. Det är kan man börja? Ja. Hur gör det klart? Kommer jag till på stoppet så? Det gör det. Ja. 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 Är det D24 eller? Va? Är det D24 eller? Nej. Jag tänkte få pipan i bok. Kröken? Ja. Nej. Klassisk D24 krök. Ja, stäng inte den där dörren. Ja, man hörde att du kom. Nu är Robin. Ja, jag tänkte också. Mulla lite. Men du cyklar inte? Vi får hämta dig. Kom in. Kör lite. Kul. Ja, det är bara kom in och köra liksom. Det är ändå här tycker jag är perfekt. Va? Fan, är det där? Jag får slump då. Vinsel från Måla. Va? Vinsel från Måla är det. Vad har vi jävla motor den där? Ja, det är fan. Men låter mer. Det var lite spännande motor faktiskt. Fast hans låter bättre. Det där lät som en sån här gamla sprintagarsystemet som fanns för typ 15 år sedan. Som man satte på 850 så lät som en Formel 1-bil. Du vet vad jag kan som inte du kan göra? Ja, just det. Tänk att du gör så här. Alltså, automatiskt får du alltså en spill, ett åter spill. Bara så här mycket. Alltså, kom här. Kom ner, jag ska. Prova den där. Sen ska jag... Barskör. Tänk att du snurrar bara med kroppen så här. Det är inte för mig. Det är 180 typ. Det är 180. Det är det bästa jag sett. Ja. Babbe, jag kan göra på cykel också. Ja, det är med. Okej, vad heter det när man snurrar brädan? Shuffle.
Ja, pop shower. Då är det... Det är för bra gruptejp. Det var nära. Ja, nu har jag gjort något med det. Ja, jag sa, gick du? Ja, du sänkte det. Bara få filma du lite. Med jag måste röra på handen för det. Jag kunde det förut. Har ni sett taket? Alltså, bara snurrar jag så? Takbalken där uppe. Det är pooldäck sådär. Oh, motherfuck! Jag kunde få den på pannan! Stonk! Kickflip då, det är mitt bästa trick. Ja, de här pooldäcken, de är som spinhållar på trä. Oj, vilket jävla grip det var! Men det är betong. Yeah! Ska prova den här slide. Vilket håll? Är det framåt eller bakåt? Ja, gul är bakåt. Så. Jag ska snurra åt det. Bakåt så eller så är framåt så? Jag tycker det är enklast fram. Då åker jag rakt fram. Ja. Och sen drar man på den där axlarna och där höften lite. Ja. Och sen lutar du dig liksom framåt på det här benet. Det blir liksom... Eller hur? Hoppar upp lite så du har fortfarande... Jag kan det här. Ta den här. Du drar lite grann framåt. Oh my. Ja, men nej, men det är Palme. Vi kan prova åt andra hållet, det finns ju fram bättre så. Om jag tror framåt. Vi körde ju longboard förr, det var ju de här så. Ta lite fart. Jag vet. Om vi blir svett. Jag kunde inte ha gjort det. Det är mycket bättre än vad jag gjorde i alla fall. Wow, fuck på. Tick på. Nej, vad fan. Hur fan kunde du upptäcka? Ja, bra. Det går, det går. Men jag kan inte ens göra. Jag har glömt det. Eller så kör vi bara Game of Bike. Det kommer bli så mycket lättare. Ja, exakt. Ska du vara med i Game of Bike eller? Hoppa då! Du vill vara med... Ni får hoppa in i den dagen. Det här måste vara kul för. Alltså de där två. Länge de där två alltså. Hela en halva. Akta trädet! Ying och yang. Och det här avrundar dagens videolog. Idag var det bara cykling. Imorgon blir det väl suddig fokus, tjena hej.